hela natten lång. Oj, där kommer Softies och försöker skjuta Whippet i arslet. Det är... Nu tycker jag Softies är lite otrevlig här när Whippet ska försöka hoppa in här i... Hej och välkomna ska ni vara till trevliga planscher på väggen. Idag så är ni hjärtligt välkomna till en pisswasser-match på... vad heter det lokala stället, Softies? Det heter The Dart Place. The Dart Place, ja. Vi ska spela, vi ska, eller rättare sagt, Softies och Whippy ska spela dart här. Mm. Nu är det så här att Whippy sätter en 20. Whippy is throwing first här. Det gör han, ja, för han fick högst poäng. Det gjorde han faktiskt. Mm. Oj, gud vad Whippy skakar här, ser jag här. Jag tror att det är... Ja, Whippy satt en bulle... Det gjorde han. Han har en bulle i ugnen, ja, så att säga. Whippet satt 2 stycken 20-pengar och en bulle där, helt enkelt. Okej. Okay. Ja, ser hur Softies presterar. Ganska bra start för Whippet, faktiskt. Ja. Det fick Softies en ganska bra start också. Han fick en bullside och en 20-pengar direkt där. Ja. Nu är det så här att Whippet och Softies har ju faktiskt spelat lite andra sporter. Eller har de inte det? Det har de gjort, ja. Och det har ju varit ganska blandade resultat. Mm, det har det faktiskt varit, för att häromdagen så var det alltså tennis på Softies kanal. Mm. Och hur gick det då, Softies? Ja, nu kan ju inte jag tala för honom riktigt. Utan, ja, hur gick det, min kollega? Men det gick ju... Det var ju, matchen var ju till fördel för Chris Whippet. Den var det. Ja. Chris Whippet vann alltså den tennismatchen. Det kommer jag ihåg, för jag var där. Alltså, vi fick ju reda på mitt i matchen att det här är ju någonting som han har hållit på med sedan barnsben. Ja, sedan han var 10 år. Ja, vilket är väldigt länge med tanke på hans höga ålder. Det ska vi lugna ner oss, tycker jag, för Whippet är inte så gammal. Nej, det beror ju på vem man jämför med lite. Nu gick Whippet ut där, ser det ut som. Det gick väldigt fort. Ja, Whippet vann det där benet helt enkelt. Det där lägget. Nu är det så att vi, de kör här alltså här då, 3 legs och 1. Där fick Softies en bullseye. Ja. Man kör alltså, oj, där, en bullseye till fick han där. Ja, det fick han. Aj, aj, aj. Aj, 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 man kör man alltså, här uppe kör man alltså 3 legs i detta sättet då. Mm. Mm. Och frågar man inte vad ett lägg är, men det blir säkert det bra. Men... Nu fick Whippet en bullseye och en 20 pengar där. Ja, det fick han. Och oj, 20 pengar till där faktiskt. Ja, det fick han. Herre! Jajamän, fast Softies fick då 2 bullseye förut, så att han, ja, det fick lite. Han. Det... Koncentrationen är hög. Fast vänta nu, det där är inte 20 pengar, det är 25 pengar. Ja, det är faktiskt, ja, det... 20 är det inte. Nej, det är inte. Så nej, egentligen ska man kanske testa och träffa den här jäken här uppe istället. Nej, det gjorde man 23. Inte. 23. Nej, 60. Ja, det... 23. 23, ja precis. Det, ja, fick ju Whippet bara 101 poäng där. Eller 100 poäng. Det är ju inte så lite. Nej, det är det faktiskt inte. Det är inte så lite. Det finns, det där var bättre. Ja, det var det. Det var 50 pengar. Det där var inte så bra. Det var 8 pengar, tror jag. Softies trashade in fingrarna här, hörde jag. I koppen. Ja. Och nej, där fick Whippet bara 25. Då fick han 50. Han fick ju bullseye. Då måste alltså Whippet sätta en dubbel 13 här. Vilket han inte gör. Han sätter bara en 13 och nu är det Softies tur. Och Softies kan alltså gå ledande, eller gå vinnande ur det här läget. Det kan han göra om han får en dubbel 7 här. Ja, får han det, tror jag. Han vet har 2 inte. Chanser på sig. Han... Nej, han missar totalt. Nästan så att han missar tavlan där. Det var ett dåligt kast av Softies, tycker, tycker kommentatorn. Det var riktigt, riktigt nära att Softies vann där. Ja, då hade han fått sitt första ben. Det hade han fått. Och han är ju lite av en hund, så han gillar ju ben. Ja, det hade varit ganska trevligt för han att byta ut sin, sitt ena träben där faktiskt. Ja. Nu ska Whippet få en dubbel sexa här. Det är dubbel sexa alltså. En av de svåra nej, han står nej, på. Nej. Jo, det ska han faktiskt få. En den, av dem. Ja. Whippet skakar lite här. Och oj, träffar... Han missar. Ja, det gör han faktiskt. Han det var nästan hel. Utanför tavlan. Och Whippet sätter den och får alltså en... Whippet vinner. Han vann! Whippet vinner alltså hela matchen här. Jag trodde att... sa inte du att Softies hade valt 3 legs? Det gjorde han, men eftersom Whippet vann 2 så är det omöjligt att vinna. Ja, det är helt korrekt. Det var bäst av 3 helt enkelt. Så att jag tror vi får ta en liten rematch på den där. Ja, jag tror vi tar den med en gång faktiskt. Ja,
Softies fick ju inte komma till sin fulla rätt. Ja, han fick ju inte komma till skott så att säga. Nej, och till skott är ju dit man vill komma. Ja, för att det är ju väldigt en annan sport som Whippet och Softies också körde nyligen, det var golf. Mm, det var ju bara för ett tag sedan. Ja, det var förra veckan på din kanal. Ja, det var det. På Softies kanal. Då ska vi se ifall Whippet får någon invite. Och det fick han. Det har han. Det har han faktiskt fått. Väldigt oförberedd. Ja, men dock så trevlig. Ja, jo, visserligen. Jo, det får vi nog säga. Den golfmatchen, den var faktiskt till Softies favör. Ja, och ja, det är spännande. Mm, gå in och kolla på den, det tycker jag faktiskt. Ja. Oj. Nu ser jag här att den här dartbaren har, The Dart Place har faktiskt mycket reklam från ölfirmer. Ja, det har de. Men vi dricker ju vatten här. Kranvatten. Ja, just det. Sen när du säger det så ska jag ta mig en klunk. Ja, det är helt osponsrat här. Oj. Fast i slutet kommer ni få höra ett ord från våra sponsorer. Jajamän, Whippet vann den här. Fast vi är osponsrade. Ja, just det. Det är vi faktiskt. Ja. Då är det Whippets tur. Jag tror att han chansar på 60 poäng här. Och missar och får en 20 poäng istället. Ja. Och satsar igen och missar och får en 20 poäng till. Och ännu en 20 pengar. Ja, han fick 60 pengar där. Det är inte så bra med tanke på att han kunde fått mycket mer. Ja, det kunde han. Det är ju, alltså... Softies får inte mycket mer. Det fick han inte. Nej. Lite mer fick han, men inte mycket mer. Nej. Det är ju som man skulle kunna ha sagt att han fick inte mer. Det, Whippet fick en... oj, där fick han en 60 pengar, Whippet. Oj, oj, oj. Och där fick han en 60 pengar till. Det fick han. Så att... Nu leder han rätt bra här. Mm. Det räcker alltså att Whippet får två stycken... två stycken gånger 20... Två stycken kast på 3x20 nu. Oj, det gjorde han inte. Han fick 20 pengar där. Då måste han alltså få... det gjorde han inte det här. Där. Då är det... Vänta nu, då är det 80 som remaining och det kan inte han få dessvärre. Nej. Så vi kastar på en 60 här då. Det fick han inte. Nej, han fick en 20. Ajajaj, då är det alltså 20 pengar som... Oj. Ja, det var 25. Så det var inte så mycket. Oj, oj, oj. Ja, nu ojar Softies väldigt, eller våran kommentatorkollega här väldigt mycket. Ja, för han är partisk och hejar på Softies. Ja, jag förstår inte varför. Nu är det alltså 20 poäng här. Nu ska vi se ifall Whippet klarar att ta en dubbel 10 här. Vart har vi 10:an? En dubbel 10:an med radio alltså. Whippet ser inte dubbel 10. Nej, han är ju lite... Whippet ser inte 10 alls. Jo, där nere. Han är lite tam, som vi brukar säga. Whippet sätter en... Sexa. En dubbel sexa. Då är det alltså 8. Kvar, då måste Whippet ha en dubbel 4 och den man har måste vi alltså här. Gå ut på en dubbel för de som inte har och det gör Whippet här. Det gjorde han. Ja, och vinner den här matchen. Ja. Då undrar ju då Whippet spontant, vad gör Softies med inställningarna? Med inställningarna. Och det vet inte Softies utan han bara kör på över sitt race liksom. Ja, det gör han. Ja. jag undrar om inte vi ska ta och vi tar och ska vi ta en match till? Ska vi lämna darten och ta lite, bara rulla runt lite i öknen? Är vi ens i samma? Vi är inte i samma. Utan nej, Softies är helt ensam på sin server. Jag tycker synd om Softies. Ja. Då tar vi och pausar en liten stund här till Softies har kommit in till Whippets värld här. Då. BRB så att säga. Ja. Kan man inte göra? Nej. Absolut inte. Ja, men då var vi tillbaks här. Jag försöker invita Softies och jag har också gjort det. Det har han gjort. Ja, Whippet har invitat Softies, men Softies är lite trög på tangenterna idag. Jag förmedlade det och han accepterar. Det har han gjort, ja. Nu, det har han gjort. Nu ligger ett stycke Rocky här och hostar. Nu ser han ett flygplan här. Det är ett luftrace. Oh, det är det flygplan. Faktiskt. Det är ett luftrace. Det är helt korrekt. Ja, det här kan bli väldigt intressant och båda parter är otroligt dåliga på det. Ja, det är båda parter väldigt dåliga på. Nu ska vi se här. Nu har jag valt ett som... Oj. Oj. Nu vet inte Whippet vad han gör riktigt här. Det vet han inte. Nej, jag tror att han väljer ett... den där får Whippet välja. Ja, den valde faktiskt Whippet. Nu har ju Softies också valt och han tog en Luxor. Ja, det gjorde faktiskt Whippet också. Det gjorde han. Ja, det var oväntat. Det var oväntat. Nu trycker Whippet på Ready to Play här. Ja.
Det här kan bli väldigt udda. Det här kan... Åh, vad fint det var här. Oj, nu ska vi se. Nu koncentrerar de sig. För fulla muggar. Du, det går inte så snabbt. Nej, det gör det inte. Softy snurrar lite där. Han tycker om att... Han är lite av en show-off, har jag hört. Det är han, ja. Nu... Nu är Softis ute och svänger. Svänger? Han har swag. Heter det när man kör flygplan. Ja, just det. Om man svänger, då har man swag. Och det är så vi vill minnas honom. Softis! Oj. Vad gör du? Jag hör det här i mitt komradio att Softis petar sig i näsan mitt i race. Åh, oh, gusch. Och nu snurrar Softis. Oh, nästan rakt in i whippet där. Ja, han är ofantligt nära whippet där. Helt bakom spakarna. Åh, herregud, vad de tycker att det här är svårt. Whippet tycker att det här är ofantligt svårt faktiskt. Ja, ja, det tycker Softis också. De är ju här på lika villkor. Ja, det är faktiskt. Det är den första sporten som de faktiskt är. Oj. Nu missade den ena här. Nu gjorde Whippet något dumt här och missade faktiskt det där. Oj, nu kör Whippet åt fel håll också. Han kanske ville ge Softis den här vinsten efter utkastningen i dart. Ja, Det är kanske, ju en tanke. Nu kör Whippet snart ner i backen. Ja, där åkte Whippet ner i backen. Det gjorde han. Ja, han tog självmord. Han tog tydligen självmord. Det var ju ofantligt dumt faktiskt. Är det walkover? Nej, det är flyover. Det är flyover, ja just det. Ja. Vad händer nu då? Nej, nu fortsätter vi faktiskt. Efter ett självmord? Ja. Det är strångt. Ja, det är lite som gud. Jag är lite som en gud skulle man kunna säga. Jag kommer tillbaks. Det tycker du att han är? Ja, jag är lite som en vampyr. Det tycker du att han är? Ja, jag tycker att Whippet är lite som en vampyr. Ja, ja, men det tycker ju nog jag också. Ja, att han kommer tillbaks efter han har dött. Jag skulle ju se fram emot och faktiskt få kommentera något riktigt rått någon gång. Där de faktiskt kanske dödar varandra. Ja, det hade varit trevligt faktiskt. Ja. Det får nog bli kanske i nästa avsnitt i sådana fall. Nu är inte jag någon kommentator, men jag tycker om att prata. Det gör du, ja. Det har ju varken jag eller Whippet märkt av. Det har ni inte gjort. Nej. Jag försöker ju hålla det så gömt som möjligt. Ja. Nu vevar Whippet här med spakarna. Ja, med spakarna. Nu ses ofta i smålinjen här. Nu är Whippet nere på sanden här och vevar. Softis i mållinjen och känner sig mycket nöjd med det bara han har presterat. Ja, det tycker faktiskt. Jag att han ska göra faktiskt. Nu vann han. Ja, det gjorde det faktiskt Softis. Stor applåd tycker jag, stor applåd. Ja, jag kan inte applådera. Nu missade Whippet den här runda ringen som tydligen automatiskt finns i... Nu skit i Whippet i det här, ser ut som han kör ut till havs. Han kör ut till havs, han har fått nog. Ja. Han loopar. Ja, nu försöker Whippet göra en loop här. Det ser ut som att det här planet går lite sakta för att göra loop, men det verkar gå ändå. Ja, Whippet tar alltså och kör... Rakt ner i backen. Nej, han klar... Nej. Nej, Whippet är done helt enkelt. Ja, han är done for it. DNF, det är... Did not finish. Did not finish, nej. Ja, nej, Whippet fick tydligen 345 RP. Softis fick 790. Whippet så att gjorde en hand... Vad gjorde Softis där? Ja, han rörde lite på händerna. Ja, det gjorde han. Det där vill vi inte se igen. Nej, det vill vi inte. Osportsligt. Vi likar det här avsnittet. Eller vad säger jag? Likar det där. Jag tycker vi tar en free mode på den där och hoppas att vi kommer i samma... Det hoppas vi nog alla. Ja, det gör jag faktiskt. Nej, ja. Spänningen är olidlig. Ospänningen är lidlig. Lidlig är spänningen olidlig. Nu ska vi se. Nu kommer Whippet alltså på flygplatsen. Det gör han. Ja. Det gör inte Softis. Nej, Softis är inte här i närheten faktiskt. Nej, det är han inte. Han är otroligt långt bort. Han vill inte veta av det här längre. Nej, han är less på det helt enkelt. Ja. Han vill ha semester. Det vill han ha. Ja, Whippet kommer nog avsluta här med ett par trevliga stundtopp här. Det gör han. Som han har lärt sig på egen hand. Ja, om kärringjäveln kan flytta sin bil. Hahaha.
Whippet blev lite trött där. Ja. Nu har ju han varit med och sportat väldigt mycket på senaste tiden. På ja, väldigt kort tid, som jag kan säga. Så att ja. Det är ju förståeligt att hans aggressioner faktiskt blossar ut så här. Ja, Whippet gjorde ett inte så bra hopp. Whippet sitter fan fast här. Ja, det gör han faktiskt. Det är ju som man skulle kunna tro att han kommer att kolla på väder snart. Ja, det regnar faktiskt. Ja, väder har ju inte varit med oss. Nej, det har det inte varit. Som det faktiskt var när vi spelade golf. Oh, det var en solskenshistoria som man kunde säga. Ja, det var det verkligen. Men en riktig, riktig fin vinst där på slutet. Så att, ja. Softies, ja. Mycket trevligt. Whippet börjar bli lite tokig i huvudet nu, för nu har han pratat i tredje person här i 4-5 timmar. Det har nog Softies också gjort här, ja, så att de behöver nog nanna kudde så att de kommer tillbaka till sina normala jag, om de någonsin kommer att göra det. Nanna kudde. Se oss igen nästa vecka! Nanna kudde är ju för övrigt trevligt om man tycker om att sova. Nu gör jag ett offentligt hopp här, officiellt, och jag landar och tar mig fan på kanten. Det gjorde han. Till studenthuset här. Där de är inne och partar hela natten lång. Oj, där kommer Softies och försöker skjuta Whippet i arslet. Det är... Nu tycker jag Softies är lite otrevlig här när Whippet ska försöka hoppa in här i... Om Softies kan sluta att skjuta mot Whippet så hade Whippet varit nöjd här nu, för att nu ska Whippet hoppa upp och träffa tydligen bilen där. Ja, okej. Okay. Tror det är bara vad han tror. Det är ingenting som kommer hända i verkliga livet. Vadå? Att han hoppar. Det tror jag inte, nej. Nej. Jag försöker... Nu kan jag säga så här att Whippet försöker faktiskt stopp. Nu är Softies lite otrevlig här. Herregud, Softies missar en del granatskott här. Där dog Softies. Ja, där dog faktiskt. Jag tror han kastade in handduken. Ja, han gjorde det. Ja. Whippet försöker faktiskt hoppa in i... Det hoppar han för långt. Helt galna saker vi hör här. Ja, han försöker hoppa in i parkeringshuset via en utav luckorna här, så att säga. Oj, det är en ny teknik. Ja, det är ett sånt där, det man kallar för stuntjump. Oj, du går lite internationellt här. Ja, Whippet gillar att arbeta så. Ja, det gör han. Det är Whippet som... Ja, jag menar, jag gillar att arbeta så. Väldigt konstig stämning här ibland i publiken. Ja. De vet inte vad de ska tänka. Nej, jag tror att våra tittare nu tycker att vi är så jävla påknarkade, men det är vi inte. Nej. Vi är nog bara väldigt trötta och gamla gubbar. Softies och Whippet har alltså inte knarkat. Nej. Nu spelar Softies GTA här i en stor del på min skärm. Det gjorde det. Ja. Vilken tur. För honom menar jag. Detta underbara spel är ju ingenting man bara vill stänga av. Nej, vare sig klockan är ett eller två på natten. Nej, eller tre. Men eller tre. Nu skiter vi det här och stänger av trots allt. Ja, det gör vi. Vi har faktiskt annat att kommentera, så vi måste fortsätta. Ja, vi ska kommentera string- och kalsongmätartävling här om en kvart. Det hade vi, ja. Då måste jag ta en liten kaffe och bulla innan. Det måste du göra. Ja. Nu ska Whippet träffa den här parkeringsplatsen här, och det gör han. Han parkerar här väldigt fint. Ja. Mycket humant av honom. Ja, det var det faktiskt. Ja. Glöm nu inte att Usch, jag ser inte fram emot de här kommentarerna. Nej, inte jag heller. Glöm nu inte att prenumerera ifall ni inte redan gör det. Tumma gärna upp avsnittet. Eller snälla, tumma upp avsnittet. Om det är första gången ni ser oss så stackar. Åh, stackars er. Ja. Om det är andra gången ni ser oss så har ni börjat lära er. Ja. Gå gärna in på Softies kanal och kolla också. Länken ligger i beskrivningen. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Det är faktiskt en försök till ett sista stuntjump. Och jag klarade det nästan. Jaha. Ja, fast det gjorde jag inte. Känsla. Ja, jag körde iväg här på väggen. Nej, det gör jag inte. Jag står still här. Ja, gör det. Och det här blir dagens screenshot. Vi hörs nästa avsnitt. Hej då! Hej då!